Kommunen ska fungera som vanligt vid en kris, så långt det går. Och vi kommer hjälpa de som behöver hjälp allra mest, exempelvis våra vård- och omsorgsboenden. Och därför är det bra om våra Täbybor är så förberedda hemma med en krislåda så att de klarar sig i några dagar. Jag brukar aldrig vara med i några tävlingar, men jag testar. För jag tänker också nu har det förändrats så mycket och det är mer att kolla upp också vad man ska ha för saker hemma. Som kommuninvånare så har man ett försprång om man förbereder sig. Kommunen kommer i det händelse av kris sätta in sina resurser där behoven är som mest framträdande. Och det är viktigt att man förbereder sig själv. Nej, den ska vi inte använda upp. Det är en krislåda, så den ska finnas på ett säkert ställe.